Abdi har du här på kanten om du vill. Och så här. Går du att göra och stanna? Samla laget gubbe. Ser ni honom där om du vill, Eka? Och ta kaptenen. My heart. Yeah, the, oh. Get some futsal stuff. Agera! Okej, ja, måste bara säga det. Det var en reaktion! Inget, Sajn! Bra jobbet, Aran! Några på skallarna, gubbar! Nu har vi bollen nere. Bra. Det kan bara dunka där. Vad är det? Yes. Ja. In i några. Spela. Stå. Hålla fel vän. Kom igen, bra. Kom igen nu, killar. Vad är det här? Jacke. Oj. Abdi, fall rakt bak. 23 till höger. Bra, Abdi. Håll där. Håll, Abdi.
Där har du markering. Bra. Bra. Du måste komma ner och möta honom. Han blir hyrad. Adam! Adam! Albin! Albin! Adam! Ja! Oskar! Kom igen! Bra jobbat, Albin! Lite höger! Pressa inte! Hemma, Abin! Där ska du ha täckan! Nu, höger! Ta med den framåt! Vi tar upp! Vi måste bara... Yes, oj! Bra, Elias! Vecka! Hug. Spela. Bra. Ja, bra mycket. Mecca! Mecca! Look, Mecca! Bra!
Otroligt ogärna nu när vi vinner boll, killar! Vänder nu med, ja. Tillbaka Melke, tillbaka. Kan vi Melke? Melke, byte! Byte Melke! Skynda dig! Kom igen, Jemio. Ja, bra. Skynda. Bra gjort den. Bra. Jag åkte, jag finns med.
Hem hem hem. Spela, spela. Åh, du kommer runt, Axel. Kom igen, Ebbe. Kom igen, Ebbe. Ebbe, nu vill vi ha 100% hela tiden. Bra, Axel, nu. Hjälp, Elias. Be careful, be careful. So nervous. Jacke. Jacke. Centralt, Milo, Lille, Melvin. Bra, Rasmus, jättebra. Milas, två där nu. Ja, bra! Ja, Jonte. Bra, Noah! Ja, bra, Noah! Kolla, och så gör jag mål nu. Assist. Testa. Passa! Bra, David! Ebbe måste jobba 100% nu! Bra, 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 bra! Bra, Melka! Hallå, ligg många hemma! Ligg många hemma! Time! Stanna! Fokus! Visa! Hej, vad tror du? Tillräckligt killar!
The first drop, first drop. Pressa, pressa. Sista chans. Vi måste ha. Vin den. Upp den till den. Ni tycker att den ska gå så. Gå, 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 allihopa. Gå, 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 gå. En minut, gubbar. En minut. En minut.